Hej och välkomna tillbaka till den här veckan i EU. Några saker som kan vara intressant att veta. Den här veckan så tänker kommissionen starta en stor informationskampanj om passagerarnas rättigheter. Detta är ju lagom till semester. Vi tänker inte alltid på de rättigheterna som vi som passagerare har och sen det som resenärer har för de olika transportmedlen, både vad gäller naturligtvis flyg men även tåg, buss och så vidare. Och detta vill kommissionen uppmärksamma genom en informationskampanj. Vi kommer också den här veckan att få höra mer om reformen av den gemensamma fiskepolitiken. Här kommer alltså jordbruks- och fiskeministerna att sammanstråla i Bryssel imorgon. Kommissionen tar den här veckan upp ett meddelande om turismpolitiken. Det handlar om att ha en övergripande strategi för turismnäringen, som ju ändå är en stor ekonomisk sektor för hela Europa. Detta kommer alltså på onsdag. Och sen på torsdag då är det 1 juli, och då sänks roamingavgifterna återigen. Det handlar alltså om det direktivet som antogs 2007 och som såg till att roamingen och roamingens kostnader begränsades i ett antal olika steg. 1 juli så träder ett nytt av de här stegen i kraft enligt det här direktivet, och alltså de avgifterna vi betalar för att använda våra mobiltelefoner utomlands kommer att sänkas åter. 1 juli är ju också nytt ordförandeskap. Belgien tar över ordförandeklubban inom EU på torsdag, och det ska bli intressant att se. Och kommissionen kommer att också komma ut med sitt förslag till översättning vad gäller patentet. Vi vet ju att just översättningsfrågan har varit en stötesten för att få ihop det gemensamma europeiska patentet, och nu kommer kommissionen att komma med ett förslag om hur denna frågan ska lösas. Sen vill jag bara avsluta med att säga att Europahuset är stängt från den 5 juli till 2 augusti. Detta är den sista denna vecka i EU vi gör före semestern, och vi är tillbaka i slutet på augusti, och därmed vill jag passa på att önska er alla en trevlig semester.